Hej! Gud! Morgonrösten! Shit. Okej. Var ska jag börja? Den här videon gör jag i samarbete med Sida. Och ni kanske vet att jag har jobbat med dem förut. Alltså jag sitter så jävla obekvämt. Men sitter jag bekvämt så försvinner jag ur bild. Vi vinklar ner lite. Och för er som inte vet så är Sida alltså Sveriges biståndsmyndighet. En myndighet är någonting som är statligt, som staten bestämmer över. Och bistånd är alltså som typ enklast förklarat välgörenhetspengar. Och när vi svenskar betalar skatt, då går de pengarna till massa saker. Men bland annat till bistånd. Och biståndet är ju någonting som alla partier i riksdagen liksom gemensamt har kommit fram till att Sverige ska betala ut till andra länder. Så att det är liksom inga konstigheter. Och det är alltså då vad Sida gör. Vad gör jag då? Kan ni gissa 3 gånger vart jag befinner mig just nu? Jag sitter i ett hotellrum i Rwanda. Och jag är här med Sida. För att Sida gör massa såna här liksom resor till olika länder för att se till att pengarna som vi svenskar ger i bistånd faktiskt går till rätt saker. Och jag har fått följa med. Jättekul och jättecoolt! Ni är väldigt många som har requestat lite längre videos och videos där jag pratar mer. Så jag tänker att varför inte ta tillfället i akt och låta det här bli en resevlogg modell längre. Excellent. Och jag vet att det kan låta ganska tungt och liksom tråkigt med den här biståndsdelen, men jag lovar att vi ska göra en massa roliga saker här. Och jag kommer filma det. Och så ska ni få se. Det här är första dagen, vi kom i natt så att vi har inte hunnit göra någonting än. Jag har typ sovit. Idag fick vi lite sovmorgon, men snart ska vi gå och hälsa på ambassaden som ligger där. Alltså jag kan verkligen se det rakt ut genom mitt fönster. Jag säger vi hela tiden och jag inser att jag inte ens berättat vilka vi syftar på. Sa jag precis vi? Benämnde jag mig själv i plural? Nej, det här har gått för långt. Hallå, egot chilla. Vi som är med på den här resan, som ni kommer få träffa snart, det är jag, det är Erik som jobbar på Sida, det är Fabian som är fotograf som ska hjälpa till att filma, och så är det Johan, alltså matgeek på YouTube. Och nu ska ni få träffa dem, för att nu ska jag gå ner och käka frukost. Lång vlogg idag, jag hoppas att ni tycker om det här. Följ med nu. Det är ju lite kul, men åh herregud, en kamera till. Hej! It's in your face. God morgon. God morgon. God morgon, god morgon. Välkommen till Rwanda. Hej. Säg hej och berätta vem du är. Hej, Fabian heter jag, filmare idag. Och alla andra dagar hoppas jag. Jag är, vad är jag? Jag är 20 år gammal. Jag jobbar på United Screens. Hej, jag heter Johan. Jag har en kanal som heter Matgeek. Men nu är sjukt pepp på frukosten och måste äta 2 olika sorters bananer nu bara för att det fanns. Vi är alltså både en väldigt liten, oj som droppar, och en väldigt stor som ska smaka jättemycket. Storleken har ju ingen betydelse, brukar det heta. När det kommer till bananer så är de sötare ju mindre de är. När det kommer till annat så kan jag inte riktigt uttala mig om de är söta. Vem är du i det här? Ska jag... Svara Klaras kamera. Okej, jag heter Erik och jag är här i Rwanda. Och sån här chans får man bara en gång i livet. Nu är vi ute på vandring precis utanför hotellet. Så här, där ligger vårt hotell. Och här ligger ambassaden. Och dit ska vi nu. För att träffa lite folk och prata lite med dem och liksom bara förbereda oss inför de här kommande dagarna. Är du taggad? Ja, jätte! Härligt, jag med. Vi ska få reda på vad vi ska göra. Nu får vi reda på vad vi ska vara taggade inför. Ja, precis. Vi skulle dessutom precis gå över vägen. Och här så stannar inte bilarna vid övergångsställen som de gör i Sverige när det inte finns rödljus. Fabian skulle gå över vägen, ångrade sig halvvägs för det kom en buss. Och jag stod kvar och väntade, så att han sprang tillbaka. Finns på film, du får mitt content, släpp in det här. Sorry. Sorry. Hallej. Hej. Ah. Nu ska vi slussas här. Då ska den här dörren stängas så antar jag. Ja, hej! Hej Johan! Hej, trevligt! Hej! Hej, välkommen! Klara, Sara Haklund. Swedish candy. Vad vill du med? Det ska filmas och filmas. Kan man inte bara få vara i fred? Jag tänkte bara fråga hur du tyckte mötet hade gått. Jo, men jag tycker det har gått bra. Ja, men alltså, det är kul att träffa dem för de brinner så mycket för att få till någon form av förändring. Och jag tänker alltid sen när jag träffar sådana som jobbar med så här NGOs att de brinner så ärligt för någonting som det liksom finns inte den affärsmässiga perspektivet på det, utan det är bara så att man vill skapa förändring för samhället i stort. Men jag har ND-filter på absolut minimum. Nej. Då är vi färdiga här på ambassaden för idag. Det har börjat regna lite. Jag har med mig Birkenstocks och ett par vita gympadojor.
Och jag fick precis höra att det kan bli lite lerigt imorgon när vi ska ut till sydvästra Rwanda. Så att det var väl inte mitt livs största genidrag, men det ska nog funka ändå. Vi har haft möten, vi har gått igenom allting vi ska göra de här dagarna. Det har varit ganska mycket att ta in, men det kommer bli jättespännande. Jag ser otroligt mycket fram emot fredag, för då ska vi till någonting som heter Health Clubs och Youth Clubs, som helt enkelt sprider information om hbtq-rättigheter, om preventivmedel och så vidare, för att de har ganska stränga lagar, speciellt när det kommer till abort och att ha sexuella relationer när man är under 18. Men jag ska berätta mer om det då. Så att nu ska vi käka middag. Ja. Nu är vi äntligen tillbaka på hotellet. Det var väldigt basic middag. Det var någon spenatröra, bönor, kyckling och pommes typ. Men det var gott. Det var förvånansvärt gott. Eller så var man bara väldigt hungrig, jag vet inte. Och nu tänkte jag sova. Så det här var slutet på dag 1. Så gott, hejdå. Kommer den här överexponeringen att lägga sig eller? Rwanda, dag 2. Jag har fått en finne här och ett hysteriskt munsår här. Och idag ska vi åka bil i 5 timmar. Så att cue montage på fina landskapsbilder av vacker natur. Punktering. Hej! Nu har vi alltså åkt bil i 6 timmar. Och nu har vi liksom kommit fram till det här hotellet. Vad jag har fått höra är att det finns inga andra hotell i närheten i den här delen av Rwanda. Det är ljust och härligt liksom. Och sen drog jag åt sidan gardinerna. Och möttes av det här. Alltså hur vackert är det? Det här är ju helt sjukt. Och jag tror att det här är vad jag hade tänkt visa er från idag. Om en liten stund ska vi käka middag och prata om det biståndsprojektet som vi ska besöka imorgon. Det är ett projekt som hjälper unga och kvinnor att ta sig från jordbruket och starta egna företag. Det är ett väldigt effektivt sätt att ta folk ur fattigdom som i vanliga fall utan den här hjälpen skulle ha varit liksom dömda till fattigdom och till jordbruket för resten av deras liv. Så det kommer bli jättespännande. På munsårsfronten så går det sådär. Ja, det var det. Dag 2 alltså. Avklarad. Men vi ses imorgon. Hej då. God morgon hörni. I natt har det regnat. Och då snackar inte jag härligt sommarregn, utan jag snackar ett bibliskt jävla skyfall. Men nu, morgon, dag 3. Nu om 5 minuter ska jag gå till receptionen för att vi ska åka iväg till ett... Var fan ska vi åka då? Idag ska vi besöka ett pottery, alltså som de håller på med keramik. Krukmakeri kanske det heter på svenska. Så att, häng med! Nu är vi alltså framme vid ett pottery. Och här gör de liksom, de gör krukor och skålar och saker av keramik som de sen säljer. Och det här är ett av ställena dit Sveriges biståndspengar har gått. För att bland annat... Så vitt jag har läst på i alla fall så har de fått en ugn så de kan bränna sina saker så att det går mycket snabbare och effektivare. De har fått liksom utbildningar i hur man gör bra keramiksaker och lite sådana grejer. Så att nu ska vi träffa lite folk som bedriver sin verksamhet här och prata om det. So you're almost welcome. Thank you very much. Yes, my name is Fred Mubangizi. I am a World Vision staff based here in Masheke. We are delighted to have you here today. And this cooperative is mainly, as we will hear from the members, is composed of 12 members. So this is the small production center, and of course a small office and a small store. But big activities are down the few, like 1 kilometers down where the big production is. So we're going to start from where they crush the clay and from the start.
mufashe kuduha. This machine is what Vision provided to them so that it can learn. It's a dynamo. ngo tuyikoresha mu gihe turashaka gukora ibintu byinshi cyane. If you look at the amount that they can produce, has that increased thanks to the help of World Vision or? Byariyongereye tumaze kubona ino dinamo. Ubundi mbere twakoraga bikeya. I am very curious in how you work with social media, since we are social media nerds in Sweden. Ata abantu rero niba abandi bazi gukora ya gushaka amasoko bakoresheje kuri za mbuga nkoranyambaga. Ati rero yeah mubimushyira no kuri rubuga rwako. So they have the emails now which they send to different people who ask the order, and if somebody say okay we want this product, so they have the email, then they take pictures and then they put to the email. But also they also sometimes ask those people to the social media like WhatsApp and then send to different people who want the order. And tell them this is our thing that we made. If you want them, yeah. Kuvuga ngo ngubu rwose nk'abadamu turimo ubona ko bisa kose ntabwo tugisabiriza abagabo cyane. She has a question of curiosity. Okay. Yeah, I think when are you get married? In Sweden, Yeah. People get married quite late, and people have often kids before they get married. So I think I'm only 23, so I think if I ever get married, I think I'll be in my 30s. You think the law says 21? That's when officially, but sometimes people cheat like hands. Yeah. But how old are people in general when they get married? That's they are different. For men, Yeah. 40, 30, 40. Oh yeah. But for girls, they want to do it very, very quickly. 21. So they marry older men then? Yeah, it happens. They want it. There is that push. So if there hadn't been this help from CORE or World Vision or And CEDA. and CEDA, the development aid from CEDA, what would be the differences in your lives? Like, how would life have been without this, and what has life become? Ni ukuvuga ngo mbere tutarabona ibikoresho ntabwo twakoraga byinshi. Nta mashini iri urukubona ko tubikorera hariya, ariko dinamo idufasha gucurura kugira ngo umusaruro ubashe kwiyongera. Apart from the company and the selling and everything, in their everyday lives or in your everyday lives, how has things improved? Yes. Mu buzima busanzwe umwana mukuru yiga muri gardienne afite imyaka 3. Nuko rero cyongeyeho n'ihene nabashe kwigurira, nta muntu tuyiteraniye. Yes. Mungo mubangahe? Mungo njye n'umugabo n'abana 2. Well, thank you very much. Thank you so nice much. talking to you. barabashimiye cyane. Oh, thank you so much. In progress here. Oh yes. Sorry. So. Hello guys! Snabbt klipp där från den helt fantastiska gårdagen till dag 4. Efter att vi besökte krukmakeriet igår så åkte vi till World Visions ställe och käkade lunch. Och jag inser också att jag har ju inte berättat för er om World Vision som jag vet att jag nämner. Om jag har fattat det rätt så går det till så här. SIDA är ju då Sveriges biståndsmyndighet. Det är med SIDA som jag är här. Och de bestämmer kort och gott vart biståndet ska gå. Men jag tror att en ganska stark fördom om SIDA är att de står liksom i kristält och delar ut ris typ. Och det gör de ju sällan. Utan istället så hittar de projekt som jobbar med att människor ska få det bättre. Och det kan handla om att göra kvinnor jämställda sina män. Att de kan tjäna pengar
pengar och inte vara beroende av sina män. Det kan handla om att utbilda folk inom teknik och datorer. Det kan handla om att utbilda inom nästan precis vad som helst för att bygga ett samhälle som står på en stabil grund där ingen behöver till exempel leva i fattigdom, leva i svält, leva ojämställt och så vidare. Minns ni att jag gjorde en video för ett tag sedan där jag pratade om de globala målen? Det blir liksom automatiskt kopplat till de här målen. Man utbildar och man stöttar projekt som driver utvecklingen framåt. Och World Vision är alltså då en organisation som kickar igång sådana här projekt. Så att igår när vi var på Krukmakeriet, då är det inte Sida själva som har kommit ner och bara er vill vi sponsra. Utan Sida samarbetar med World Vision och World Vision säger att här finns ett kooperativ i ett krukmakeri. Och boom! Connection is made, typ. Och jag tyckte det var så coolt. Jag var helt varm i hjärtat. Jag är så imponerad av deras driv. Och deras mål är att börja sälja utomlands. Fan, jag önskar jag hade det drivet. Varför vill inte jag go international? Alltså det är beundransvärt. Och det är ett så klockrent exempel på hur människor kan ta sig konkret ur fattigdom. Det krävs så himla lite och det gör så himla mycket. Kan ni förstå vilken minimal del av Sveriges bistånd det är som har gått till det här krukmakeriprojektet? Men tack vare det så har de här 12 grundarna och deras 10 anställda, 22 personer, kan plötsligt försörja sig. Vad stolt man blir över att man betalar skatten då. Men hörni, nu är det så här. Idag ska vi resa tillbaka till Kigali, huvudstaden här i Rwanda. Och imorgon ska vi besöka 2 projekt till. Jag berättade om ett av dem lite tidigare. Vi ska åka till en health club. Och jag vet, nu säger jag emot mig själv. Jag sa i början att det här skulle få bli en lång video. Men för att det här ska bli en lagom lång video och inte en lång film, så tror jag att jag ska avsluta den här videon nu. Och så fortsätter jag filma från resan. Och så filmar jag imorgon när vi besöker de här andra 2 projekten. Och så lägger jag ut det senare i veckan. Så det blir som en extra video den här veckan. Is that okay? Please say yes. Så jag hoppas att den här videon var lång nog för er som gillar långa videos. Men jag tror att för mitt eget psykes skull, när jag ska sätta mig och gå igenom typ 5 timmars råmaterial, så kommer det vara bäst att jag klipper här. Så att på återseende, tack så himla mycket för att ni har kollat på den här långa resevloggen. Har ni liksom frågor om Sida, om bistånd, om Rwanda eller någonting om våran upplevelse, skriv en kommentar. Jag lovar att besvara så många jag hinner och som jag har svar på. Men ni får ta det vackert och så ses vi senare i veckan. Hej då!